بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ Har du hört talas om det som skall överskugga allt? وجوه يومئذ خاشعة. Den dagen skall noras ansikten vara märkta av förödmjukelse. عاملة ناصبة. De släpar på bördan av sin synd. تصلى نارا حامية. På väg mot i den heta eld där de skall brinna. تسقى من عين آنية. Vid en kokande källa får de släcka sin törst. ليس لهم طعام إلا من ضريع. Och deras enda föda skall vara en torr, törnig buske. لا يسمن ولا يغني من جوع. Som varken ger näring eller stillar hungern. وجوه يومئذ ناعمة. Andras ansikten skall den dagen visa glädjen och لسعيها راضية. Tillfredsställelsen över att ha nått det mål de strävade mot. في جنة عالية. Vilande i en högt belägen lustgård. لا تسمع فيها لاغية. Där de inte tvingas höra tomt och meningslöst tal. فيها عين جارية. En lustgård med flödande källor. فيها سرر مرفوعة. Och rikt utsirade troner. وأكواب موضوعة. Där dryckesbägare har burits fram. ونمارق مصفوفة. Och kuddar ordnats i rader. وزرابي مبثوثة. Och mjuka mattor lagts ut. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. Har de som förnekar uppståndelsen aldrig ägnat en tanke åt kamelens skapnad? وإلى السماء كيف رفعت. Åt himlens valv, hur det har rests. وإلى الجبال كيف نصبت. Åt bergen, hur fast de har förankrats. وإلى الأرض كيف سطحت. Åt jordens yta, hur den har bretts ut. فذكر إنما أنت مذكر. Påminn dem, Muhammad. Din uppgift är att påminna. لست عليهم بمسيطر. Men över deras sinnen har du ingen makt. إلا من تولى وكفر. Men den som vänder ryggen till och envist framhärdar i att förneka sanningen. فيعذبه الله العذاب الأكبر. Skall Gud straffa med det strängaste av alla straff. إن إلينا إيابهم. Det till oss de skall återvända. ثم إن علينا حسابهم. Och därefter tillkommer det oss att ställa dem till svars.